Ja, grejen är såhär. Vi vet inte vem som ska dra intro. Så vi går in på random.org. Och det är liksom, ja. Är du ett eller två? Jag är ett. Ja, kör på det. Ja, jag är ett. 3, 2, 1. Fan. Ja, kör då. Så jag kör inte. Ja, du kör intro. Kör bara. Tjena och passa till random one. Genom upp, ja. Välkomna ska ni vara tillbaka till en helt ny video här på min kanal. Och idag ska jag och Sampe köra en liten case battle. Det stämmer bra. Fan vad du, alltså kolla. Jag har sett på Falle och dina videos när ni säger gör case battle. Jag bara, fan, jag vill också vara med på sånt där roligt. Jag sitter där helt ensam den här tiden. Så det är kul att man har någon att öppna med då. Yes. Vilken är sida är vi inne på? Jag glömde bort namnet på den här sidan. Vad var den hette alltså, nu? Det är en helt ny sida. Vi hittar den idag. Ja, just det, så. En helt ny sida. Det står ju uppe i hörnet att säga. Fan vad dum är. Nej, jag ska bara, jag vet inte, jag har gjort jättemånga videos på den här sidan. Jag vet inte, har du gjort det? Alltså, typ en kanske. Ja, kappa. Ja, du har bort min kod, öppet hörnet, plus tecknet, skriv in Z och IT, site, got coins, kör på det. Och det samarbetar med sidan, länk i beskrivningen, boom, nu kör vi, boom, boom, nu kör vi samtidigt, det är det då. All right, så många av er kanske undrar bara, vad är det ni skriver? 808 dollar nu här, jag vet inte hur mycket är du, 807. 807. 807 dollar, så vi har exakt lika mycket, nästan lika mycket. Yes. Och det vi ska göra är att vi ska öppna likadan låda, alltså samma låda, samtidigt. Och den som får bäst med, liksom, bästa item vinner liksom. Ja, den vinner. Vad är det någon straff? Alltså vi, jag och Falle körde den som förlorade fick typ ett ägg. Men jag hade inga ägg hemma då. Men alltså vi hittar på någonting. Kommentera jättegärna i kommentarsfältet såhär, liksom, vad ska man säga, straff eller såhär grejer. Man får göra kommentarsfältet tills nästa såhär challenge video. Kan man vara antingen att vinnaren får någonting nice eller att förloraren ska, det blir nog roligt att förloraren ska göra någonting. Men jag vet inte, vad fan gör vi alltså, då? Alltså jag tycker att man ska typ göra någonting, alltså för jävligt. Jag vet inte, någonting sådär. Det är roligast att göra i alla fall. Ja, absolut. Men vad, jag menar vad? Nej, inte heller. Men vi börjar bara nu. Vad händer? Ja, vi kör bara. Nu kör vi. Ja, vi kör. Alltså, vi kör random cases. Det blir roligast, tror jag. Så vi bara kör random cases. Alltså, liksom, vi pekar ut den som tar vi den. Ja, precis. Okay, så du börjar med välja en låda. Sen får jag välja. Varannan. Okej, jag väljer Sunset. Sunset, vad fan är den? Där, okej. Ja, är du redo? All right. Ja. 1, 2, 3, kör. Åh, jag tror mot Fallet 2 mer. Alltså jag måste vinna här nu alltså. Kom igen nu baby. Alltså nej, jag fick skit. Jag fick Technia Reentry. Var? Den är 0,5. Yes! Fan. Dragon alltså. King för 5 dollar. Alltså vad fan? Alltså. Då väljer jag en, jag väljer en premium alltså. Premium, och den gillar jag. Den är ja, King. Ja, du brukar fan få bra, den är det jag sett yes. Alltså. Yes. Är det då? Ja, oj. 3, 2, 1, bam. Kom igen nu då. Där. Jag måste fan vinna alltså. Kom igen. Alltså det där kan vara bra. Nej. Ah! Ah, okay, jag fick en AWP boom. Vad är det värd? 24. Ja, min är värd 10. Alltså, yes! Jävla NPA-test skit, yes! Äntligen någonting proffs. Ja, alltså. Det är din tur. Du väljer. Jag vet. Så vi går lite längre ner till de här Hellcase Premium. Och köra till... Just det, vi är då premium för vi är coola. Precis. Vi är coola. Ja, ah, okej. Okay. Vill du köra... ska vi köra Ruby? Vill du köra Ruby? Okej, ja, absolut. Vi kör Ruby. Ja, right. Vi kör Ruby. Är det då? 1, 2, 3. Let's go! Kom igen nu, för helvete alltså. Oh, den här har jag varit bra på innan. Kom igen nu. Nej. Kom igen, vad är FN då? Kom igen. Den är battlescore. Fan. Vad fick du? Jag fick den jävla, den här japanska vapnet. Hur uttalar man det? Akiaraba accept. Var det? 36. Fan, min värld 24. Jävla AP bomb. Alltså vad sa jag? Vad händer? Okej. Vi kör en Pearls. En Pearls. Pearls är fortfarande på premium. Ja, den är det. Okej. 3, 2, 1, bam. Nej, let's go. Jag ska få kniven nu, tänkte jag. XD. Kom igen. Nej, jag fick sämsta tror jag. Jag fick en golden koi. Jag fick en Dragonfire för 16. Ja, du vann. Jag fick 10,5. Fan också. Okej, du leder fortfarande. Ja, jag leder lite typ 10 kanske. Okej. Ja, är du redo? Nu kör vi. Ska vi köra något dyrt nu? Eller vill du köra typ pannan? Ja, ta vad du vill alltså. Ta vad du vill. Vi tar pannan knife. Okej. Let's go. Här gäller liksom. Är du redo? Jag har fått skit i den här varje gång. Jag har typ inte upp den här gången. Nej, den här är inte riktigt. 1, 2, 3. Oj, jag råkade öppna, oj nej, jag råkade öppna innan. Ja, rip. Kom igen nu baby, ge mig någonting bra. Kom igen. Alltså, det där är skit. Och jag fick en butterfly stained. Vad din värld? 117. Va?
What the fuck, jag trodde jag fick bra. Min var 102. Alltså, what the fuck? Alltså, va? Jag så jävla viktigt. Ja, men alltså, fuck you. Ja, det är din tur. Nej, jag känner så här. Kan man vinna stort, måste man vinna stort. Vi kör på en diamond. Ja, vi kör diamond. Let's go. Det här är casen. Ja, men vänta. Jag döper om min till Sobaya. För jag brukar upp in i den. Alltså. Kör det. Ja, det är den. Alltså. Det är den. Jag öppnar normalt, men den heter Sobaya. Så jag känner att det är mycket kärlek och power i den här lådan. Ja, okej, okay, är du redo? Är du redo? Ja, vänta. Så, är du redo? 3, 2, 1, bam! Kom igen nu då. Alltså, det här ja, det är jätteviktigt där. Kom igen. Alltså. Nej. Vad fick du? Binet case har den. Värd. 131. Uff, jag fick en Binet Slater för 181. Ja, du gick i alla fall mycket mer än mig. Fan, alltså. Åh, shit alltså. Jag är glad. Oh, okay. All right. Nu är min tur. Jag är fan sugen på en goal längst ner alltså. Okej, vi kör på en goal. Är du redo? Då kör vi. Jag är redo. 1, 2, 3. Kom igen nu då. Alltså, nej. Oh my god, kom igen. Stanna. Yes! Oh! Nej, asså. Alltså. No! Oh! Vad fick du? Alltså, den är skitful och så, men den är värd 143. Va? Jag fick en Falcon Knife Breed Forest Minimal Wear. Värd 66. Oh yes! Min, alltså, jag fick en Star Trek USP Orion Battlescore. Va? Är det värd så mycket? Ja, tydligen. Den är skit. Den är helt jävla, alltså helt jävla battleskål. Man sitter skit. All right. Vi tar en... Ej, fan. Nu vart det spännande alltså. Fan, nu vart jag glad. Vi gör comeback här. Alltså, jävel. Ta en Hellcup. Hellcup. Vilken av dem? Ja, den är tvåan. Ja, okej. Okay, let's go. Ja, kör bara. Nu. Bom, nu kör vi. Ge mig kniven. Alltså, jag måste ha en kniv nu alltså. Kom igen nu då, för fan. Jag fick en kniv! Jag med! Nej! Jag fick Falchion Knife Stained. Jag fick Gut Knife Doppler Factor nu för 86! Men, va? Alltså! Jag fick gärna Falchion Knife Stained Battlescore! Alltså, sur! Vad kostar det? 63! Yes! Fuck you alltså! Vänta! Vi fick vi båda fick kniv i lådan för 22 dollar. Det är dock fan ganska bra. Det är fan sjukt! What the fuck? Sant. Alltså, hur mycket har vi ens nu? Alltså, har vi ens gått på? Jag har 279 dollar. Oh, ej, vad sjukt det nu! Faktiskt, jag har fan 4 knivar. Mitt inventory nu. Jävlar. Ah, shit. Alltså, vad... Alltså, jag vill öppna en diamond. Vänta! Daily free! Nej, jag kan inte öppna den. Nej, inte heller. 23 timmar kvar. Alltså, okay, vad är ens värt att öppna, känner jag? Alltså, jag vill öppna en till diamond, ja. 200. Ska vi spara den till sist? Ja, det kanske blir roligare till sist. Ska vi öppna bara en vanlig knife? Det blir bra. Ja, det blir bra. Vad händer nu? Ja, där. Okej. Ja, det är då. Ja. 100. 1, 2, 3. Kom igen. Alltså, jag ger mig bara en lätt tiger typ någonstans där. Kom igen. Alltså, det är ett sjukt och dåligt! Nej. Jag var med ett Marvel fail. Jag gick profit. Va? $5. Ja, jag fick en Gut Knife Scorch, ja, 62. Ja, jag fick en Flip Knife Knight Well Worn för 80. Okej. Alltså, just nu det gäller för dig, alltså. Ska du vinna? Alltså, nu måste... Gå inte profit, om du kör. Alltså. Får du till Dragonlord, Howl eller Medusa, då vinner. Ja, det är ju... Ja, om jag får den också, då gör du inte. Det här är jävligt viktigt med att få. Jag vet inte riktigt hur mycket jag leder med, men jag tror det är typ såhär 100 dollar någonting. Ja, typ 100-150. Ja. Jag ska döpa om den här till typ den här bronnen till brickan. Nu kör vi. All right, är du redo? Ja, jag är redo. Jag är ifrån. 3, 2, kör! Alltså, jag fick en M9 Case Harden. Jag fick en Binet Marble Fave för 360. Va? Alltså. What the fuck? Jag förlorar hela tiden. Oh my god, vad nice. Okej. Åh, ja, what the fuck? Alltså... Nej, skit, jag suger. Nej, jag har inte. Hör snäll. Tack så mycket, Bogdan. Ej, vänta. Hallå. Gå in och kolla hur mycket dina skins värd. Okej, 679. Mitt är 1000. Va? Fan, hur mycket profit hade du gått? Va?
så jag orkar inte. Jag går aldrig profit på sån där jävla skit alltså. Åh fy alltså, fan vad kul det här är alltså. Men jag, men fan vad nice, nu var den här videon slut. Alltså jävlar. Yes, det var den alltså, du vann, grattis alltså, fan, tack så alltså. Mycket, jag vet inte, vad ska du göra? Du ska, jag vet vad du ska göra. Vad ska jag göra, säg. Okej, jag är schysst nu. Du ska ta din favorit Nocco och bara hälla ut den. Ska jag ta min favorit Nocco och hälla ut den? Du får alltså bara hälla ut den i diskmaskinen, eller disken. Ska jag bara hälla ut den? Ja, du ska liksom langa Nocco. Jag gör det nu på en gång. Du måste filma det också. Ja, jag filmar det. Jag tar med kameran. Ja, häng med här nu då, ska ni se. Alltså, jag tar med den. Fan alltså, fuck you Tompe. Häll ut den, kolla. Alltså! Nej! Då var den slut. Så, tack Josampe. Ja, sådär, helt ur den. Nej, gjorde du redan? Ja. Va, vilken smak tror du? Caribbean. Jag tycker om den så fan. Ja, nej fy fan. Hur kändes det där? Ja, alltså det kändes liksom som vårt del av livet direkt. Det kändes så jävla... Det kändes så här bara... Det kändes i hjärtat, eller hur? Det kändes i själen. Faktiskt, jag har ingen själ så. Det är liksom... Både till Science video och min video. Hellkiss har giveaways rätt ofta. Cytrus vann en giveaway. Faktiskt, ja, det gjorde det fan. Jag vann fan. Jag trodde en sekund att de här giveawaysen inte var på riktigt. Men de är på riktigt. De är på riktigt. Så ja, om ni vill ha en chans att vinna lite skits, och försök i alla fall, gå och kolla på länken i beskrivningen. Vi båda kommer länka till sidan och till giveawaysen. Så gå med om ni vill ha en chans att vinna. Yes, det är jättenice. Yes. Eftersom jag vann så får jag dra ut dem. Fattar du vad jag menar? Ja, det är bra. Alright, folk. Om ni tigger, glöm inte att smasha en like. Prenumerera på kanalen nya. Kommentera i kommentarsfältet vad man ska få för straff. Till nästa case upp ni kärle så fixar vi det. Och tack så mycket för att ni kollade på videon. Big up till er. Peace out. Yes.